Ursäkta oss för den höga ljudnivån, men du har varit medvetslös i 26 timmar, 13 minuter och 37 sekunder. Vad fan är du? Var är jag någonstans? Välkommen till Mets. Ditt namn är Manuel Miguel Auditore. 90-08. Du har blivit utvald att genomgå 4 tester. Lugna ner dig, tack. Är du? Tala om för vart jag är någonstans. 205 slag i minuten, blodtryck 140 genom 90, vidgade pupiller samt transpiration från åtskilliga kroppsdelar. Du kommer att genomgå 4 tester. Om du misslyckas eller vägrar genomföra ett test resulterar det i din död. Skitsnack. Om du inte tror mig är du mer än välkommen att testa. Varsågod. Jag har förberett ett besked till din familj. Vi kan få det att framstå som att din död var en olycka. Bra val. Ditt första test initieras om 10 sekunder. Ta 4 steg framåt, 3 steg åt vänster och backa sedan 5 steg. Godkänn. Test nummer 2. Du kanske känner dig lite snurrig. Vi har tappat din kropp på 50 centiliter blod. För att återställa dig behöver du återkonsumera ditt eget blod. Ni sjuka huvudet, jag vill bort härifrån. Släpp ut mig! Jag skiter i det Vi kan höja frekvensen tills din hjärna överbelastas. Du har en chans kvar att göra ett val. Varsågod. Test nummer 3. Vi ska nu testa din pålitlighet. Döda katten. Du har 15 sekunder. Vad är det för skit? Jag kan inte döda en katt. Vad är det för skit? Nummer 4. Framför dig har du ett paket. Detta paket ska du leverera till receptionen i sjukhuset mitt emot. Godkänd. Grattis, Emanuel. 1283 dödsfall och 202 skadade. Bra jobbat. Du är nu en landsfiende. Thank you.
God dag, Josef Karlsson. Jag ringer angående ditt CV. Vi är imponerade och skulle vilja träffa dig på en intervju.